Vi har 11 stycken ston som är samlade bakom bilen. De har cirka 100 meter kvar till start. Där är bilen släppt fältet. De är iväg i V86-ans tredje avdelning. Nummer 1, Ceradon, invändigt. Försvara ledningen. Galopp för 5, Caddy Cassandra. På utsidan om ledaren 2, Devs Delilah, som nu tar över från 1, Ceradon. Först i andra spår. Diskvalificerad nummer 5, Caddy Cassandra, Ken Ecke. Nummer 7, Orlandia Vici, är på väg framåt i tredje spår. Landar nu först i andra spår, snett utvändigt. Ledande 2, Devs Delilah. I andra utvändigt då 6, Rosie Lore. 500 meter på 12,2. Via tredje spår avancerar 3 Incredible HC mycket snabbt och tar över ledningen här varvet från mål. Nu ledare 3 Incredible HC. Följs där bakom av 2 Devs Delilah. Först i andra spår 7 Orlandia Vici. Tredje invändigt då för 1 Ceradon. Andra utvändigt nummer 6 Rosie Lore. Där bakom som trea i andra spår hittar vi 4 La Belle Danseur. Sedan följer i andra spår 8 Whitney Love. Som är sist i andra spår, som fjärde på inne, 9 Lubbalater, 50 invändigt 10 Bambi Ross, sist i fältet 12 Sweet Flukt, 1000 meter, 14,0. Strax in i slutsvängen, nummer 3 Incredible HC leder, följd av 2 Devs Delilah. Fram på innerspår 1 Ceradon som är trea. Vi har dem drygt 300 meter ifrån mål med nummer 3 Incredible HC i ledningen där bakom. 2 Devs Delilah, 1 Ceradon. Så ser det ut när klockan ringer. Nummer 2 Devs Delilah ut i andra spår. Försöker att utmana ledande 3 Incredible HC. Det är drygt 100 meter kvar. De är sida vid sida. Nummer 3 Incredible HC leder alltjämt. Här kommer 2 Devs Delilah och utmanar den sista biten. 3 Incredible HC. Diskvalificerad nummer 6, Rosie Lore. Resultat Åbys lopp 7, V86-3, V3-1, storlopp. Här segrade nummer 3 Incredible HC och Peter Untersteiner. Tvåa blev nummer 2 Devs Delilah, Joakim Lövgren. Trea blev 9 Lubbalater, Thomas Dahlborg. Åringsföljd 3, 2, 9. Segrande Incredible HC är uppfödd av Carina och Henrik Kaster, ägd av Stall Da Vinci. Tränad och körd av Halmstads Peter Untersteiner. Välsar kretsen kring Incredible HC. Hjärtligt välkomna fram till vinnarcirkeln för prisutdelning. Varsågoda. Incredible HC vinner och Jalon Hellberg står här. Gratulerar! Tack för det! Är det lite äntligen som i kroppen just nu? Nej, hon har ju haft lite problem med
Jag var frisk förra året, så att det var ju sju månader som gick till en återhämtning. Hon hade mycket, mycket vita blodkroppar. Nu är hon lite mer röda då? Nu är hon helt okej igen. Du var öppet från sidan? Ja, det är ju som alltid. Man vänjer sig inte. Det är väl den nerven man är ute efter när man håller på med äga travhästar. Och sen är det bara att njuta ihop med skötare och Peter framförallt. Så grattis. Tack för det. Var det häftigt? Ja, det är det alltid. Du var aktiv i loppet. Ja, jag valde att gå fram första långsidan. Jag misstänkte att det skulle bli upphullat då, och jag trodde väl inte jag skulle komma till ledningen, men så blev det, och det var ju tacksamt. När du var där ute, satsade du allt på ett kort då, eller hur tänkte du? Ja, inte i början, men sen såg jag att det var lite stiltje invändigt, så då körde jag till rejält. Vad var det bästa om hästen då? Jo, hon var lite förbättrad från förra gången. Hon var väldigt seg, jag var lite besviken på henne då. Och hon hade tagit det loppet bra, så hon var ett hack bättre idag. Hur många hack bättre behöver hon bli för att bli riktigt bra? Ja, det krävs många till. Men tar hon ett hack för varje lopp så är det bra ju. Grattis. Tack. Peter Untersteiner, Incredible HC. Strax segerflering då i V86-3. Vi har start i den fjärde avdelningen på Solvalla om mindre än 2 minuter. Så vi kör lite spelsiffror härifrån detta loppet. Segern till 3 Incredible HC, Peter Untersteiner. 2 blev 2 Devs Delilah, Joakim Lövgren. 3 nummer 9 Lubba Leiter, Thomas Dahlborg. Ordningsföljd 3, 2, 9. Vinnarodds 3,14. Platsen 1,55, 2,44, 3,77. Struken häst nummer 11, segertid 14,0. På V86 har vi 19 631 system kvar. Värdet är 558 kronor. Och tvillingen 2-3 eller 3-2 ger oddset 7,00. Trioraden 3-2-9 ger oddset 238,36. Första V3-rapport för kvällen. Omsättningen först 103 670 kronor. Efter den första avdelningen kvarstod 2840 andelar. Utgångsvärdet är 27 kronor per andel.